Åh, när är den här lektionen över? Jag vill gå på bio. Kev, har du glömt hur Dima brukade dejta andra tjejer när jag var med han eller? Jag bara gick igenom det. Men nu Dima, är det din tur. Faktiskt så är tenåringskärlek en riktigt komplicerad grej. Va? När dejtade ni? Diana säger att vi inte dejtar längre. Åh, nu börjar det. Ja Dima, du och jag dejtar inte längre. För jag är trött på det här dejtandet. Och vet du, jag vill faktiskt vara fri. Om jag vill gå på bio, så går jag på bio. Och jag behöver inte tänka på dig. Va? It was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, 'cause you got stuck in my mind. Stuck in my mind, stuck in my mind. Tjejer, de ser oss. Ja, Diana, men TG är här. Lugn, de kollar inte ens på dem. Okej, tjejer, vi bara äter och kollar inte mot dem. Jag är trött på dem. Ja, de låter oss inte ens äta i fred. Kolla. Hörrni, det kliar i händerna. Det känns som att jag vill slå de här basketspelarna. Jag vill också slåss för Jana. Hörrni, vi går till kafeterian och äter någonting. Sen kan vi ta tag i det. Ja, vi går. Okej, nu är det dags. Hörrni, Art, vem ska du ta? Brovajst eller Smilik? Nej, Dima, jag är inte redo idag. Jag har inte ens ätit frukost än. Dima, vad sägs om efter skolan? Dima, jag är jättehungrig. Ska vi gå in till kafeterian? Ja, Dima, bestäm något. Du är ju jätterädd, Art. Jag går in i matsalen och fixar dem här nu. Dima, lägg av, Dima. Dima säger det, Dima gör det. Kom igen, grabbar. Kom hit, jag ska fixa er. Kom hit. Kom hit nu. Kom hit. Hörrni, håll tillbaka mig som att ni skulle låtsas hålla mig. Åh, herregud tjejer, ser ni vad Dima gör? Har han inte förstått någonting eller? Ja, men han älskar dig fortfarande. Då får han väl sluta med det. Varför behöver vi killarna från nian när vi har basketspelarna? Jag vet inte. Tjejer, Dima var en fight. Ja, men jag ser inte din Art. Jana, du gjorde rätt när du dumpade Art. Han är en fegis. En korv. Bara han kan hoppa framför oss som en gräshoppa. Tjejer, de kommer hit åt. Hur ser jag ut? Du är okej. Tjejer, jag förstår inte. Går de till dem? Åh, Diana, du är färdig. Varför Diana? De är ju fina. Det är ju inte bara henne. Så tjejer, ska vi lära känna varann? Jag heter Smilik. Och jag är Brovasti. Hej, jag är Diana. Nat. Gigi. Julia. Så vem är den där killen som vevar? Är han från ena klass? Jo då, han är rolig han, men vi pratar inte med han alls. Nej, inte alls. Och hans vänner var med antar jag. Ja, de är vänner. Det här är hemskt. Fällo? Rare. Vi pratar inte ens med dem. Ska vi gå på bio efter skolan idag? Eller kommer den klasskompis slå oss? Bio? Ja, självklart. Ja, absolut. Ja, våra vänner kommer inte göra något. De är bara fegisar. Vi gör det själva. Wow, tjej, jag hörde något. Vadå? De gör med dem på bio. Nu har vi förlorat dem. Nej, det händer inte. Basketkillar, vill ni dra på bio ikväll? Vi har gratisbiljetter. Ja, vilken film. Vi kan ta Jumanji. Vad kul, den har vi velat se så länge. Okej, Nia, idag lämnar vi inte skolan. Jana, vad gör du? Ska vi låsa in den på toa, eller? Lilla, varför är du på så bra humör? Så killar, ska vi gå på bio efter skolan då, på Jumanji? Ja, vi går en promenad. Ja. Tjejer, se hur killarna kollar på oss. Okej, deal. Vi ses sen. Okej, jag vill inte ens känna Diana längre. Dima, titta inte ens åt hennes håll. Okej, basketkillar. Se sen. Hej då. Var är de? Vad kollar ni på? Följ mig.
Okej, jag pratar inte ens till Jana längre. De har hittat sina basketbollspelare. Ni får hitta ballettdansare. Balletttjejer är snyggare. Jag gillar inte ens ballettdansare. Vi går till lektionen. Jana, Diana, skynda med spegel. Här. Natt, du med, skynda. Vänta, Julia, det är snart klart. Här, Julia. Julia, kom igen, skynda. Här har du, Gigi. Tack. Varför ska ni på bio med de där finnarna? Vi förväntade oss inte det utav er tjejer. Diana, du då? Först var det Dima och nu helt plötsligt en basketspelare. Åh, när är den här lektionen över? Jag vill gå på bio. Kev, kommer du ihåg hur Dima alltid dejtade andra tjejer när han dejtade mig? Och jag alltid tog mig igenom det. Och nu, Dima, är det din tur till att få gå igenom. Faktiskt, tonåringskärlek är komplicerad. Va? När dejtade ni? Säger du att vi inte ens ska dejta längre, Diana? Åh, inte igen. Ja, Dima, du och jag dejtar inte längre för att jag är trött på att dejta. Och faktiskt så vill jag vara en fri tjej. Jag vill gå på bio med basketbollspelare. Jag vill inte vara med dig. Jag vill vara med Smiley. Va? Dima, du skulle ignorera henne. Och inte prata med henne. Då kommer hon jaga dig sen. Provastje. Gigi. Tjejer, inget sånt. Vi ska bara på bio. Jana, varför är de bättre? Varför vill du lämna mig? De är basketspelare, Art. Jag spelar också basket. Snälla, lämna mig inte. Åh, Jana, jag kan inte kolla på det. Mitt hjärta krossas. Jana, glöm dem bara. De ska på bio med 9A. På riktigt, Jana. Lämna inte Art. Glömma? Nej, Jana glömmer aldrig. Hon får vad hon vill. Jana, har du ens bestämt dig för vilken av basketspelarna du vill ha? Först båda och sen väljer jag en. Jana, tror du vi bjöd in dem där i onödan? Inte i onödan. Vi ska visa grabbarna vilka som bestämmer på skolan. Ja, såklart vi ska. Tjejer, skynda! Kommer. De lurades inte. De väntar redan. Jana, gå inte med basketspelarna. Okej, Dima, jag tror att de ska gå med dem. Okej, killar, ska vi på bio? Ja, vi drar. Kom igen! Åh, nu är de borta. Okej, Dima, nu måste de fatta. Jag vill inte, jag känner inte för det. Dima gav upp snabbt. Ja, han har förlorat Jana. Jana, gå inte, snälla! Arnt, låt mig vara! Dima, vad gör du här? Gå ifrån. Diana och de har redan åkt till bion. Ja, Dima förlorade Diana. Va? Okej, Diana, håll fast. Gänget kom. Diana. Ja, Dima, jag dejtar inte längre. Och faktiskt så är jag trött på förhållanden. Jag vill vara singel. Om någon vill gå på bio, fotbollsspelare. Det är dags. Basketspelare. Tjejer, de kollar på oss. Ja, det är honom en 10G här. Lugn, de kollar inte ens på dem. Okej, tjej. Vi sitter bara här och äter och... Okej, hörni, jag ska... Kev! Varför går ni på bio med de här finnarna? Shit, när slutar den här lektionen? Jag vill gå på bio. Lyssna, Kev, har du glömt hur Dima alltid var elak mot mig och dejtade andra? Och jag satt där och bara tog mig igenom det. Åh. Jag vill på bio. Kev, har du glömt hur Dima alltid dejtade andra tjejer när han dejtade mig? Och jag satt där och bara tog det. Och faktiskt så älskade jag han. Men det var komplicerörad. Han gick ut med andra tjejer och jag bara var ledsen. Är det paus snart? Natt, när börjar lektionen? Slutet på det.